Vi arbetade sida vid sida i kåren. Vi var otroligt olika. Men vi kom att växa ihop och efter ett par år hade vi inlett en kärleksrelation. Lisbeth sa alltid att det måste ha varit Guds vilja att just vi två blev placerade med varandra. När Birgitta kom in i bilden blev allt förstört. Bli inte besviken på mig, Ulla, att jag så sällan går i kyrkan. Om jag slapp predikan skulle jag vara där oftare. Jag är ensam i huset i juli. Kommer du? Jag ska göra mitt bästa för att du ska trivas lika bra som förra sommaren. Det lovar jag.